Här är Benjamin. Det här är Marcus. Det här är Maria. Hon är lite speciell just för idag. Hon brukar ju inte vara med i vanliga fall. Hon är inbjuden för dagen. Och där är Samuel. Han har mycket med trummor, men idag spelar han på en Walter heter den. Vad heter den? Cachon. Så det kan ni lära er av dagen. Cachon är det. Vi ska börja med en låt som heter Secret Place.